Representationsserierna damer i Halland gör nu en ny satsning med tanke på att det är en ny seriepyramid som gäller från och med 2023. Det gör att ett antal lag kom ner till vår lokala Division 3-serie och det gör att den blir den serie där seriesegraren går direkt upp i Division 2. Kvalet som tidigare varit i Division 3 damer är nu borta. Fram till och med 1 mars kommer representationsserierna att justeras vid eventuella utdragningar eller andra saker. Efter 1 mars så låses representationsserierna, dam som här. När vi pratar om representationsserierna så är det så att på tävlingsmötet, repskapet, fastlades tävlingsbestämmelser och representationsbestämmelser. Och det är därifrån som besluten tas runt hur Division 3 damer, Division 4 damer med mera kommer se ut 2023. Vill man delge andra saker så ska man vara med på repskapet som är varje år cirka 5-7 december.